Kristoffer, hur sammanfattar du den här kvällen? Ja, nej men framförallt riktigt skönt att ta 3 poäng. Jag tycker det är en riktig krigarinsats från allihopa. Och vi har en tuff start, men sättet vi löser, speciellt PK:t, 3-5-erna. Alla ställer upp, krigar hela vägen. Jag tycker det är det som gör skillnaden, samtidigt som vi har tålamod i matchen. Och jag menar, även fast det blir en lite jobbig start för oss, så liksom fortsätter vi. Vi hittar tillbaka till det vi vill göra, och jag tycker att vi förtjänar 3 poäng. Som du säger, PK, jättebra. Det var ju ett känsligt läge där i slutet på första. Underläge 0-2. En 3-5, och då slängde du dig handlöst fram och täckte skott. Vad säger du om PK rent generellt? Jag tycker det har blivit bättre över tid nu. Vi har jobbat mycket och vi har gjort lite små justeringar här över tiden, och jag tycker att vi blir mycket mer aggressiva när vi ska vara det. Sen är vi kanske lite för aggressiva på deras 1-0-mål och öppnar upp lite för stora ytor, men i det stora hela, som sagt, dödar av 2 stycken 3-5-er och resten av deras powerplay, och det blev ju mycket powerplay för dem. Och så det är ju nyckel att vinna matcherna, samtidigt som höggare bak är ett par riktigt svettiga räddningar liksom, så det var skönt. Ett mål från dig på slutet där också i tom kasse, och du firade upp mot våra tillresta supportrar. Nej, men fantastiskt kul att se stödet. Man hörde dem hela matchen igenom, och det är ju det som ger en lite extra krut liksom att jobba, speciellt när det är tufft liksom och tajt, och det uppskattar vi som tusan, och vi hoppas på mer sånt. Poängen har trädat in ganska bra här på slutet. Vad säger du om din egen form? Ja, nej men jättebra. Jag tycker det är bra självförtroende. Jag känner mig trygg där ute på isen, och tillsammans med Brock och Törna speciellt, så känns det som vi har fått bra kemi. Vi gillar att spela i högt tempo och flytta pucken fort. Och det blir inte så mycket 5-mot-5-spel för oss idag, och det blir lite sönderryckt sådär, men riktigt kul att se Törna fått det att lossna och Brock trolla som vanligt. Så det är fantastiskt kul att spela med dem.